Om det är så att Gud inte finns, vad gör det för skillnad? Livet blir begripligt. Vilken lättnad. Döden blir ett utslocknande. En upplösning av kropp och själ. Människornas grymhet, deras ensamhet, deras rädsla. Allt blir självklart, genomlyst. Det obegripliga lidandet behöver inte förklaras. Det finns ingen skapare. Ingen upphållare.